gemensammans, det är Terios. Och jag har fått 200 subs för ett tag sedan. Och jag ska göra specialvideo nu. Och specialvideon är att du kan vinna ett Hunger Games kit eller ett MCPVP kit som du får välja själv. Allt du behöver göra är att prenumerera, gilla videon och så kommenterar du vad du heter på Minecraft och vilket kit du vill ha. Och sen om några veckor eller dagar så kommer jag välja ut två vinnare som får ett kit då. Så ja, bara kommentera vad du heter på Minecraft och vilket kit du vill ha. Så kanske du vinner. Så ha det bra, ses i nästa video. Hej då.